Då ska vi se. Så. Jag ska göra... Jag gör en liten testvideo här nu, ser du? Eller ja. Detta blir faktiskt en testvideo. Jag har en idé, ser du? Jag har faktiskt fått en liten idé som har kläckts ur ägget, ser du, på mitt huvud. Och då tänkte jag så här liksom. Varför inte försöka testa och se om jag kan införa med att ha en kamera på mig själv liksom i spelvideon själv liksom. Så jag tänkte bara just på idén liksom. Varför inte testa den idén och det liksom. Så nu kör jag, för jag tänker mig så här, när jag samtidigt spelar in livestreamar då på Twitch, så kommer jag att sätta på kameran direkt också. Och om vi säger till exempel att jag har gjort en 3-timmars stream på ett spel då, va? Samtidigt sett på med kamera här, va? Så tänker jag mig att jag sätter ihop allting så att min face på kamera är med i själva spelet i sig liksom. Hela alltihopet så där från början till slutet och det, va? Så det är någonting som jag testar och experimenterar på så där. Och jag kommer använda mitt ljud kommer jag använda genom mikrofonen på själva som är kopplad på datorn så där. Så jag kommer inte använda ljudet ifrån kameran här nu när jag väl pratar här. Jag kommer använda för ni kommer ändå så höra mitt röst i själva inspelningen själv i spelvideon liksom. Så det är ingen idé liksom att ha med kamerainspelningskvaliteten där på ljudet liksom. Så det kommer liksom ljud av det. Mitt ljud kommer hänga med sig oavsett vad liksom. Men det är bara det att det kommer inkluderas en facecam på mig så. Så det är lite experiment så det. En lite rolig grej jag kom på så. Se om man kan testa sig fram och se om man kan införa det liksom i framtida videoklippare. Jag hoppas verkligen på att ljussättningen på min kamera är bra det så. För att ljuset tittar ju fram här, va? Ni ser här, va, bakom mig att ljuset starkt tittar fram här, va? Och mitt halva ansikte får ju lite ljus här, va? Ni ser det, va? Och resten får lite ljus från köket, från kökslamporna till mig liksom. Ni ser nog lite grann. Ja, vi får se på det som sagt. Jag får se på det hur jag ska göra det till och det sådär. Med redigeringsprogrammet och det sådär. För jag använder PowerDirector använder jag på läsplatta och telefon och det sådär. Som jag redigerar mina videos och det på. Så jag ska se liksom, jag ska testa och se lite. Jag ska testa mig fram och se hur jag kan ändra på ljusstyrkan och det på min kamera och det nu som jag nu spelar in på, va, på mig själv nu så det. Så jag vill gärna testa mig fram och se om jag kan höja ljusstyrkan på mig själv på kameran och så att ni kan se mig bättre så det i mina spelklipp så det. Så detta är som sagt ett experiment. Okej. Okay. Detta är ett test. Det är ett experiment, ser du. Så, detta är bara ett experimentstream, ser du. Så jag kommer att stoppa här nu med en gång, ser du. Och så kommer jag ladda ner det här lilla inspelningsklippet på Twitch, ser du. Och så kommer jag att försöka att lägga till min facecam, min kamera
i själva spelvideon, så får vi se hur det ser ut då det. Jag kommer nog lägga ut det på YouTube också sådär. Så får ni själva se hur ni tycker om det sådär. Okej? Okay? Jag kan röra mig lite fram här sådär, i själva spelet här. Jag kan röra mig fram lite här bara. Så ja. Så nu kommer jag gå och stoppa här sådär. Som sagt, det här var ett teststream. Och med min kamera och det, så får vi se hur det blir och det. Så får vi se hur det blir som slutresultat och det sådär. Jag kommer kolla till min kamera och alltihop. Och så hur, om jag kan ändra på ljusstyrka och sånt där. Och så när allting av det är färdigt och det, så kommer jag att fort ut att lägga ut det på min YouTube-kanal sådär. Så får ni lov att se hur det ser ut och det. Vad ni tycker om det sådär. Okej? Okay? Då säger jag, stop recording.